Hejsan, Tobbe. Vi har den 3 juni idag och vi ska ta en titt på OMX som ju öppnade, vi kan ta 5-minutersgrafen, som ju öppnade uppåt, men ganska så omedelbart så avtog köptrycket och sen hade vi en extremt tråkig dag, skittråkig dag. Det skvalpade någon punkt upp och ner fram till dess att USA-börsen öppnade. Då rörde det sig i alla fall lite grann. Jag ser inte att det blev speciellt mycket lättare då, men det rörde sig i alla fall lite grann. Det var inte som en avs. Ja. Hur som helst så var stängningen svagt negativ. Vi hade en negativ reversalformation, men volymen är ju förhållandevis låg för tillfället. Och jag kan tänka mig att det kan bli lite avvaktande fram till ECB-mötet. Ett av orosmolnen igår var ju att det kom sämre inköpschefssiffror från USA än väntat. Men det visade sig att siffrorna var felräknade och då blev det en liten återhämtning som ändå var något lite positivare. Och sen kom ju Apple med sin största nyhet, nu är det lite ironiskt, på 25 år och det togs ju med en gäspning minst sagt av marknaden kan jag säga. Så hur som helst, så som jag ser det så är det fortfarande dålig timing att ta position för uppgång och någonting annat än uppgång på längre sikt än intradag är inte aktuellt enligt mitt sätt att se det för tillfället. Utan i så fall så avvaktar vi och ser hur eventuellt det här utbrottet hanteras om det visar sig bli falskt och med vilken kraft i så fall. Men här neråt igen så bevakar vi positiva omslag för uppgång. Det var det för idag.